Okej, jag börjar. Ja, hej och välkomna till denna också grejen lipsial, för det är Tarios från Tarios HD och jag från Misringa. Så du spelar också in, va? Ja. Bra. Så vi tänkte köra spliff på min privata server. Mm-hmm. Vad gör du? Inget. Är du på från GM? Jag är i survival. Bra, då kör vi. Klara, färdiga, gå. Klara, färdiga, gå. Alltså, det där var fail innan du. Oh shit, jag hoppade ner mitt eget hål. Det lär jag. Ah shit. Oh shit. Det här är min ultimata fälla. Åh, jag missade det. Det är ett T. Det är ett P. Det är T. Här, det, nej, det är ett Y. Alltså, man tar sönder för fort. Hur kunde du vara kvar? Oh god damn it. Du ska inte få ta ner mig då. Hur kunde du inte? Okay. Oh my god! Hur kunde du inte ramla? Yeah. Jag tog sönder alla block du stod på. Det var bugg för dig då. Oh shit. Jag är typ proffs på spliff. Oh shit, det är inte skit att slå. Ner med dig. Nej. Jag ramlade aldrig ner. Ja, men jag vann. Men jag ramlade aldrig ner, det var du som dödade mig. Din spade ramlade ner, det räknas. Det där var inte snällt. Ja, men ja. De får se när vi bygger ihop den. Okej då. Då får du något kul. Kolla vad kul vi har nu. Kan inte båda vara i god mode när vi kör så vi inte slår? Jag tror inte vi har god mode. Vi har inga plugins på den här sidan. Okej. Jag vet inte om det finns inne då. Men kanske inlagt i bucket direkt. Nej, det var det inte, jag testade. Det här bygger vi upp snabbt. Ja. Oh. Alltså, what the fuck? Stopp, det var den matchen. Okej, nu kör vi igen då. Köp! Jag äter popcorn. Äter du popcorn? Vad är min fralle? Kolla, två. Ett. Min fralle är borta. Ja. Det är ett T. Oh. Ser du inte det? Oh, ser du inte mitt O här? Underbara O. Ja, men det är ett hål i. Oh, shit! 360! Kolla, 360. 360! Oh shit! Scheisse! Nej! Nej, du slår ju ner mig! Nej! Jag slog in dig i väggen, sprang du och panikramlade ner. Du slog mig! Kolla, så här gjorde du, kolla. Du slog mig! Ah, jag slår bollar. Ja, där är din spade. Jag tog din spade. Okej, då ses vi i nästa match. Hejdå. Oh. Nu är vi tillbaka. Spliff. Klara, var det gå. Och vi har lagt lite mer sådana här saker på, så det är svårt att åka ner. Oh. Du slog mig. Nej, jag kastade snöboll på dig. Aj! Sluta! Du slog mig!
Nej, det är det alls. Du är som en barndrömpa. Va? Vad sa du nu? Vad sa du nu? Jag skojar. Lilla gubben, vad sa du nu? Sluta vara så taskig mot mig. Jag är bara en gubb. Ja, nej. Det var du som vann den gången. Okej, nu kör vi en PvP här under vattnet då. Okej, jag vann. Men, du vet. När man är taskig, då tar man själv livet av sig själv. Jag ska döda den katten med sina bollar. Jadde. Okej, då ses vi i nästa match. Kom snart. Hejdå. Japp, då är vi tillbaka. Och vi tänkte köra en speciell sprif. Man ska ta sprintstil och ja, sluta allt. Helt enkelt. Det är ett nytt minigame som vi har kommit på. Det är grymma. Det var han som kom på det. Ja. Jag vet inte ifall någon har gjort det förut. Jag har inte sett någon. Men... skit i det. Här kommer bli nya stora. PewDiePie kommer också spela också. Ja, alla kända. Klara, färdiga, gå! Sparkles och alla. Gå in. Va? Du är game mode? Nej, det är inte. Du började inte brinna. Oh shit! Nej! Nej! Det var kul. Ja. Jag får ta sönder eld också. Nej, don't kill me. Jag dör. Var det sista matchen tror jag, eller? Det blir lite en special eftersom ja, vi är döda. Vi är grymma. Vi har många prenumeranter. Ja. Och jag äter popcorn. Vad är du? Ja. Du? Okej. Ja, men fan, tack för att du kollade på den här videon. Hoppas du gillar den. Den här lilla uppkörningen. Ja, har du någonting att säga? Nej. Ja, men fan, då säger jag hej då. Hej då.